Vi är i Stenhamra, Färingsö församling. Och här brukar vi varje morgon fira morgonandakt. Och det gör vi också idag. Och vi vill idag också skicka en särskild hälsning till våra bröder och systrar i Göteborg. Låt oss be. Jesus Kristus, uppfyll oss med hopp och kärlek. Låt hatet falla undan för din kärlek och nåd. Låt förbrödringen mellan folken och religioner råda och fiendeskapen ge vika. Vi ber för alla människor som drabbas av hatet från organiserad ondska. Vi ber för alla de poliser som har till uppgift att försöka skapa ordning och tillse att människor i Göteborg ska kunna leva under trygghet även då kaos råder. Vi ber för alla människor i Göteborg och särskilt för den judiska församlingen. Vi ber för ett gott Yom Kippur och välsignelse över det judiska folket. Ja, vi ber om välsignelse över alla folk och att din kärlek och din nåd ska omsluta alla människors hjärtan. Med din kärlek och din nåd och din kraft, Jesus Kristus. Amen.